Den är klar mycket tidigare än beräknat. Plan 1. The Hydroware. Och det sitter skruvar i svarta skruvar. Det är samma gamla korg som förut. Det gick fort det här att modernisera den här hissen ändå. Men korna är ju bra på att modernisera så att därför går fort. Se hur det ser ut på trean. Plan 3. Här upp och ner. Snyggt. Givetvis ska vi ta Impact Cam så ni får se hur mjukt och fint den går. Ska se här nu. Plan 1.
Det är Kones slimdörrar. Kolla blankt och fint här. Väldigt kompakta och fina. Så där är Kones egna dörrar. Jag kan inte påstå att det blev någon sämre korgutrymme. Nej, det blev det inte. Utan korgen är exakt lika stor som förut. Förutom att det blir lite mindre här. Men det är ju inget utrymme som används ändå. Skulle ändå bli fotoceller där. Här ser vi lite av det gamla gröna där uppe. Ska inte peta där. Så det blev en riktigt bra modernisering faktiskt. Väldigt hydro är ju väldigt effektiv också och fin. Den går väldigt mjukt. Oj, de har glömt att ta bort de här sen hissen var helt ny på 70-talet. Oj, ja. Ska höra motorn. Vänta. Sorry. Oh ja, perfekt. That's it.